You got skills. You got skills, bring it on. Let us get up on the mic and start to spit up on these songs. All these cats in this bitch think they lyrically strong. Don't be afraid to let them know that you overmatched. You got skills, bring it on. Let us get up on the mic and start to spit up on these songs. All these cats in this bitch think they lyrically strong. Don't be afraid to let them know that you overmatched. The Earth is a magical place, and the only place in the universe where we know life exists. Among all the inventions evolution has given us, one stands out and beats all others: the human brain. A huge microscopic network of connections and supply channels which rebuilds itself every time we learn something new. It has so many nerve cells that to count one per second would take more than 4,000 years to finish. I think one of the most important lessons that we are learning from brain science now is that the brain is a dynamic, changing organ. And it's plastic. And it's more plastic during some periods of time, infancy and adolescence in particular, than others. I think that the way that the general public thinks about the brain is that it's like a kind of computer. The hardware is there and the hardware doesn't change. All that changes is the software that you put in. Well, the hardware of the human brain changes, and it changes in response to the environment. And I think that maybe gives us a different perspective on what the brain is than thinking about it as a kind of static laptop computer that sits on top of your shoulders. Meningen med att ha en hjärna är att vi ska kunna möta omvärlden och förstå den. Då har hjärnan den perfekta balansen mellan att vara så stel så att den kommer ihåg allting, men också så flexibel så den kan lära sig nytt. Vi har huvudsakligen två inlärningssystem. Det ena inlärningssystemet är det äldre systemet. Man lär sig genom att göra saker och ting. Du lär dig att cykla genom att cykla. Du lär dig att skriva genom att skriva. Det är svårt att förklara hur du gör när du cyklar. Men du kan förklara att du cyklar. Och det brukar vi kalla för färdighetsträning. Och då tränar man systemet med hjärnan och omvärlden. Och så gör man det flera gånger. Men det moderna inlärningssystemet, det som vi har fått så väldigt mycket mer än djuren, det är då ett system där vi kan plocka in informationen och sen kan vi köra runt informationen i vårt eget system. Så kan man alltså repetera för sig själv, mer eller mindre medvetet, vad som har hänt, och på det sättet kan man etablera minnen. För det är väldigt viktigt att man inte lär sig för mycket. Så det gäller ju att jag kan sortera bort det som är onödigt. Så måste jag provköra minnena. Och den här provkörningen, det är den som leder till att jag packar ihop minnena och konsoliderar dem och ser till att de håller för lång tid framöver. The world is changing at an explosive pace. Nations like China are in ascendancy, and others fear slipping behind. The question is, how should we design our schools to prepare children for a future we can only glimpse? 尤其在中国，近30年发生了非常巨大的变化。从以前的这种封闭不开放，到现在的改革开放，包括现在的经济快速发展，社会上、国际上很多新的信息，超前教育、早期教育给予过多的压力，所以才导致我们的孩子出现了很多的情绪和行为的问题。所以要给他交友的机会，给他游戏的机会，给他探索自然的机会。对于老师呢，我们要给他合理的孩子引导他的学习，给他合理的压力。压力呢不能没有，但是呢压力过大就会产生严重的这种逆反，甚至退缩，甚至拒绝。
One thing millions of teenagers all over the world like to spend time doing is playing computer games. A big question is whether it is good or bad. Do you learn anything from it, or is it bad for the brain? Dataspelen rider på biologins belöningssignaler. Det vill säga man pumpar dopamin för att man, yes, jag klarade av det. Och dataspelen blir därmed, så som de är konstruerade, så blir de ju, vad ska vi kalla det, de blir ju uppfostrande. Internet and computers fundamentally change the teen learning environment. We are learning everywhere. With Facebook and smartphones, all friends are available at any time. YouTube has instructions for everything, posted by other teenagers from all over the world. Search engines and online encyclopedias provide information within seconds. Therefore, much of the responsibility for learning and educating yourself is now in the hands of the teenager himself. And it isn't always easy to motivate yourself to gain new knowledge. Ja, det finns flera sätt att göra en ny sak som man ska lära sig roligare. Det ena är att man ska för det första säga till sig själv, jag är intresserad av detta, jag tycker det är roligt, det här skulle vara kul att kunna. Och om jag då inte lyckas övertyga mig själv om det, så kan jag åtminstone säga, vad skulle det här vara bra till? Och så kan jag skriva ner 3 ord varför det vore bra att kunna det här. Då plötsligt har jag skaffat mig en organiserad nyfikenhet på området. Då kan till och med de mest träiga ämnen bli ganska kul att kunna. För att hjärnan är utrustad väldigt tydligt med känslan av att kunna och känslan av att förstå, med starka kopplingar till belöningssystemet. Yes, jag vet det här. Kunna läsa, kunna räkna. Det är de viktigaste verktygen för att ha känslan av att jag är kung när jag går i skolan.